Ja, kära vänner. Vad ska man säga? Men det är ändå lite händelserikt, det får man ju tillstå alltså. Man kan ju inte bara liksom undgå att upptäcka det här, det tror jag inte. Utvecklingen är fantastisk. Det är dramatik, big time. Och ja, det är måndag. Det är en ny vecka. Nya veckor. Alltid mer dramatiska än de föregående. Sedan lång tid tillbaka. Allting är nämligen planerat. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Ja, det är inom ramen för en stingoperation. Vem är det egentligen som bestämmer i det här landet? Det får man ändå ställa sig frågan. Vem kan det vara? Ja, hur är det där? Med ockuperande makt, främmande makt. Ja, om man kan köra ett sånt fusk med den egna residenten. Ja, i rent folkbildnings... Alltså i rent folkbildningssyfte alltså. Det är ju lite fräckt, får man säga. Skulle man då kunna dristas till att tro att då kan man göra en del andra spektakel också. Ja. Så skulle det kunna vara. Vad handlar det om alltihopa? Vad sa Robert O'Brien? Det handlar om det svenska rättssystemet. Ja, vi har sagt att det ska komma in genom valfuskarna i USA på något vis. Ja, ska jag börja i Ukraina då liksom, för det är en nådpunkt i de här sammanhangen. Men hur fan blir det då egentligen? Om det handlar om det svenska rättssystemet, vad är det handlar om då? Håller den svenska konstitutionen? Men det är väl ingen konstitution, vi har ingen konstitution. Och vi har ju folksuveränitetsprincip, inte maktdelningsprincip. Det verkar vara liksom helt fundamentalt det här. Och svenska jurister har ju aldrig skrikit lungorna ur sig. Ur de perspektiven. Vad kan det bero på egentligen? Dominans. Över nervsystemet, det centrala nervsystemet, 184 länder. Det är bra mycket det alltså. Vi skriver den 11 juli 2022. Det är som sagt måndag och måndagar plägar innehålla måndagsmys. Ja, och allt är fantastiskt. Allt är fantastiskt. Det här kommer att bli bra. Ni är jätteduktiga. Ni är tappra faktiskt. Nu är ni fokuserade. Fantastiskt. Jättebra är det. Och det här med att enas, det går ju riktigt bra alltså. Vi börjar att nå någonstans kring en problemformulering som faktiskt är värd sitt salt. Det är er förtjänst i det här. Ni är på i trådar, ni är på med inlägg, ni är på med delningar. Ni följer karlnorberg.se. Ni fördjupar er. Nej. Ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni, ja, vad ska vi säga? Haka på telegramtjänsten. Och som alltid, ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Som håller igång hela det här spektaklet. Det är ju en hord med folk som ska röra på sig. Och det är teknisk utrustning hit och dit och så vidare. Jättebra. Ni är fantastiska. Det här kommer att gå väldigt, väldigt bra. Det kommer att göra. Det måste till en del lidande. Visst. Men utan lidande. Inte så mycket visdom. Ingen erfarenhet alltså då. Ja, man kan inte känna till en känsla man aldrig upplevt. Så är det ju.
Faktiskt. Som sagt, stort tack. Elpriset når nya rekordnivåer idag när Ryssland stänger av gasen. Det är ju fantastiskt om ni går ut med det här. Och det handlar om den ryska invasionen och marknadsoron alltså. Ja, vad ska vi säga? Det verkar väntas nå rekordnivåer på över 6 kronor per kilowattimme i Sverige idag. Och när Ryssland stänger av gasen till Europa, det rapporterar DN. Och under dagen stoppas alltså gastillförseln från Nord Stream på grund av då teknisk utrustning som brister, alltså det är en turbin som är en Siemens turbin alltså. Men nu har vänligt nog Kanada bestämt sig för att lämna tillbaka. Så Kanada hade ju häromdagen någon form av telekomstörningar tror jag, och det där företaget Rogers där, jag vet inte, kan det vara någonting i sammanhanget alltså, kan det ha med Ericsson att göra? Det är väl bara att googla kanske Ericsson och Rogers så kanske man ser det, jag vet inte exakt. Ja, vi har ju gjort det, så titta lite på det där, så jag vet inte, svårt att missa kanske. Så där. Ja, så nu kommer ju då gas tillgången i Ryssland och stiga igen här då. Det här blir ju livat alltså, det verkar ju vara väldigt noga planerat det här. Eller är det bara tur och tillfälligheter? Det här är inte planerat. Det finns ingen strategisk planering helt enkelt någonsin. Man måste nästan komma ner till nu och säga så här, antingen är det ju planerat det här eller också är det inte planerat. Och då ingår sådana här detaljer som de svenska röstlängderna till exempel och skattemyndighetens verksamhet med valmyndigheten och sådana här saker. Och de här olika migrationssiffrorna alltså. Hur mycket är egentligen vad här och vem vet det? I de sammanhangen. Vet någon det? Riksrevisionen har ju så att säga ett track record som kanske inte är allt genom imponerande. Nej, vi minns ju systrarna Enboms pappa där alltså. Ja, sviten efter det var inte bra alltså. Det var inte bra. Inte ur det allmänna perspektivet i alla fall. Men döttrarna tog ju igen förlorad mark på det viset i alla fall med ja, Barbos Finest och sådana här prylar. Det är lite speciellt, det måste man ju säga. Och som sagt, det behöver ju så här med självständigheter, alltså sköta själv och skit i andra. Man blir ju lite, ja, hur lång tid ska det behöva ta egentligen det här? Är Sverige en failed state kanske? Har vi någon konstitution överhuvudtaget? Ja, vi har ju som sagt den här folksuveränitetsprincipen och inte maktdelningsprincip. Håller det här egentligen? Och varför är det på det här konstiga viset att det bara på den här platsen på jorden det finns några små länder som håller sig med den här typen av statsskick? Det är underligt. Och dessutom råkar då ett av de här länderna innehålla ett företagsintresse då, eller? Som finns representerat utöver hela planeten. Som till och med är omnämnda i presidentvalskampanjer i USA 2016. Är inte det jävligt konstigt? Lite udda är det väl, kan man ju tycka i alla fall, men vi låter väl det vara osagt än så länge då. Och det flög förbi en bild här på nätet i flödet, alltså Swedish Armed Forces. Photography, Swedish Armed Forces and Saab AB. Saab, det är ju det där gamla företaget, ja, Svenska Aeroplanaktiebolaget, ja. Hur var det med det där egentligen? Var det någon lurt med det där? Var det någon junkerbomber va? På licens där på något vis. Men det låg längre bak i tiden också, själva grogrunden till det där. Var det inte någonting som stred mot Versailles-traktaten också? Och någon Krupp, von Bohlen, någon Talbach där. Som vittnade då om att det här har pågått sedan, när det gäller fältartilleri, det har pågått sedan 1919 alltså. Jaha, konstigt. Ja. Men sen slutade allting och allt blev jättebra. Och sen fick någon tyska örnens stora kors. Det fick han tillsammans med andra som skapade industrialisering förresten i Sovjetunionen. Ja. Det var gamla kompisar här på något vis. Jag vet inte. Kan det ha att göra med den amerikanska IG-farben? Kan det vara så? Jag vet inte naturligtvis. Men i all ödmjukhet så måste falsk ödmjukhet givetvis. Men ändå. Ja, det är lite bra det här nu, får man nog säga. Sådär. Ja, hur är det med det här jallarhornet egentligen då? Det här, vad spelar det för roll?
What difference does it make, alltså? Ja, ja, vi vet ju inte riktigt. Mm. Det verkar inte gå så bra för Twitter, alltså. Sådär, alltså. Först så sa alla att Elon Musk inte kunde köpa Twitter. Och sen kunde inte Twitter då informera om hur mycket bottar det var egentligen i det där. Och vi har ju en del bottar i Sverige också, vill vi nog påstå. Ja. Mm. Det där med anonymitet, ja. Fantastiskt. Mm. Oj, och tillmäta sig själv stor betydelse också. Ja, jag skäms inte för att säga. Jag har hållit på i en och herrans massa år. Utan att någon har större gehör, det kan jag garantera. Det har varit väldigt sparsamt med framgångarna under väldigt lång tid, alltså. Det måste man ju säga. Det tar liksom sin tid att nöta in det här. Sådär. Men det verkar inte liksom allomförunnat att se det här riktigt. Det handlar om de känslogrundande värderingarna hos individen hela tiden. Det handlar om att människor ska våga konfrontera sig själva och sina egna känslogrundande värderingar för att kunna utvecklas. Är det svårt det här nu? Nej, men då hävdar vi. Då hade vi rätt. Då hade vi fel. Ja. Men jag vet inte. Som sagt alltså. Ja. Den där båten som var här, det där släpper inte i brårasket. Oj, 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 oj. Vi antydde det här med bojarna från början och så det är något konstigt med de där bojarna alltså. Mm. Det är nog lurt alltså. Det gamla amiralitetshuset är också lurt. Ja, det fanns en tv-serie från 2015, någon som heter Modus. Som gjorde vissa anspelningar på det här med tunnlar. Ja, går det inte en tunnel förresten då från den här Kungsträdgårdens tunnelbanestation som är den ja, djupast liggande öppna tunnelbanestationen. Alltså, den blir ju naturligtvis tvåa nu här strax, den här nya uppe på Söders höjd är det klar där som ligger 130 meter upp eller ner. Mm. Vad går den? Vad är linjesträckningen och ser den ut egentligen? Ja, det är konstigt. Är det inte så att en sån här båt, sån här salt ship liksom, det är någon sån här insats på något vis alltså. Måste inte de kunna göra saker i det dolda? Är inte det liksom själva finessen? Man kan säga att det ligger väl normalt sett så långt ifrån att drälla in då med en 257 meter lång och rätt så bred och hög båt va? Och det var inte så obemärkt, nej. Utan överraskningsmomentet gäller trots allt i alla fall till vissa delar fortfarande inom militärdoktriner. Man får nog faktiskt börja fatta lite här nu. Det är dags att tänka till alltså. Ja. Kanske då de intressenter eller de krafter som koordinerar sina insatser för att motverka den djupa staten har förstått det här. Kan det vara så? Fanns det inga problem med den svenska konstitutionella grunden verkligen? Är det säkert det? Nej, jag vet inte. Jag undrar. Försynt alltså. Blygsamt. Violblygt helt enkelt. I vanlig ordning. Ja. Det verkar som allt sitter ihop. Det kryper liksom snart ovanpå varandra i stor grötig klump. Alltså en kärna på något vis av egen nytta och girighet och lögner och den nakna uppriktigheten har inte riktigt sin boning eller hemvist i det här landet. Och ändå är det ju det som måste utgöra grunden, botten i oss själva. Det måste ju vara därifrån vi utgår i vår betraktelse av omvärlden. Det går inte. Vi kan inte tro på en massa saker som är helt frikopplade från verkligheten. Det går inte. Nej, det gör ju inte det. Och ja, de kunde inte tala om det här med botinfo för Elon Musk och nu vill alltså ja, Twitter stämma då Elon Musk för han inte köper det här. Mm. Det är ju lite udda får man säga. Men det är väl så att de kan liksom inte låta bli för då blir det ju tokigt det här med ägarintresset så det blir ju dumt då. Ja. Och nu måste man så att säga bevisar då i domstol
att man inte har så mycket bottar. Och den här dagens kursutveckling för Twitter, den, ja, det kan se svårt ut alltså. Mm. Och kanske det samma gäller för Facebook rent utav. Och då är det ju för väl då att det finns ändå folk som vill förvärva då till, ja, de reducerade priser som kommer gälla alltså. Mm. Så kan det ju vara. Och den finansieringen kanske redan är klar, man vet ju inte. Man vet ju inte helt enkelt. Nej. Ja, som sagt, inte ens för de här riktigt inbitna defaitisterna kan det vara särskilt lätt längre. Det måste faktiskt börja ta emot någonstans. Och som sagt, det blir ju rätt så löjeväckande helt enkelt nu. Och i spåren av krigen i Ukraina och sanktionerna mot Ryssland rusar priset på asfalt också. Svenska bilister lär få räkna med sämre vägar framöver då både Trafikverket och många kommuner tvingas stoppa planerade underhållsarbeten, rapporterar Sveriges Radio Deko nu på morgonen. Ja, vad ska man säga? Det var inte Putins fel. Jo, det var ju Putins fel förresten. Det var kriget i Ukraina, ja, precis så var det. Ja. Och hettan kommer ju nu, den fruktansvärda rekordhettan kommer att komma nu. Ja. Och sen kommer rekordkylan också. Ja, hur vet man det innan förresten? De som inte ens klarar av att prognostisera någonting längre. Det är som farmor sa, det har blivit så mycket sämre väder sen det centraliserades till Norrköping. Så flina och nedlagt. Och det här var ju väldigt många decennier sedan. Ja, jag vet inte. Det är speciellt alltså. Mm. Nej, man vet inte helt enkelt. Och som sagt, det är energi i exponeringen nu här. Och Nord Stream 1 och det här med den här trasiga tekniska detaljen, eller då turbinen då. Vad ska man säga? Ja. Ja. Det är ju väldigt speciellt alltså. Mm. Och ja, det är länge då som det här har hållit på nu kan man tycka, men sen invasionen i Ukraina, västvärlden, särskilt Tyskland, och släppa fötterna efter sig då när det gäller det här förslaget om europeisk energiembargo då mot Ryssland och andra, det är en rysk gas har minskat avsevärt i Tyskland, och Tyskland gick så långt som man stoppade den Nord Stream 2-rörledningen där och, men jag vet inte. Är det världens sämsta strategiska planeringsdetalj som står för det här, eller varför är det de tvungna att göra på det här sättet alltså? Det verkar svårt att veta alltså. Och Siemens är ju någonting som finns då i till exempel Finspång i de här sammanhangen. Mm, och de har levererat då till Iran till exempel. Mm, där var det muter. Mm, var det. Till och med Ekobrottsmyndigheten var medvetna om det här. Mm, det är konstigt. Mm. Och det är liksom inte slut än. Det är öppet fortfarande, kan det bero på. Går det kanske inte att stänga, eller passar det inte att stänga kanske? De här utredningarna ännu. Det löper på något märkligt vis. Kan amerikanska justitiedepartementet och Security Exchange Committee, eller Commission, kan de vara inblandade i det här? Kan det vara så? Är det planerat? Är det inte planerat? Finns det entiteter, krafter som motverkar den djupa staten? Är det koordinerade krafter överhuvudtaget? Eller är det bara folk som håller på lite i största allmänhet? Var det inte förresten ABB också som sålde någonting med reaktorutrustning där till Nordkorea? Ja. Nordkorea var väl grunden till koreanska halvön där, för själva momentumet för det kalla kriget skapades väl där, gjorde inte det? Ja, det verkar lite så, ja. Mm. Mm. Jag tror vi har skrivit lite om det på bloggen alltså. Jag tror faktiskt det. Rätt långa artiklar skulle jag vilja påstå att det är också. Men, jag vet ju inte. Mm. Bara tillfälligheter kanske. Ingen koordination, ingenting. Inga andra på jorden har upptäckt här som vi har upptäckt nämligen. Vi är först, bäst, vackrast. Mm. Eller också är det inte så. Andra upptäckte här. Andra har planerat. Andra har
koordinerat sin verksamhet strategiskt. Vi koordinerar visserligen också vår verksamhet med intressen i USA numera. Och så. Visst, ja, absolut. Men ingen annan. Vi är först. Först på hela jorden. Jag kommer på det här. Mm. Men tänk om de bara hade läst om Ivar Kreuger. Tänk om de hade... Ja, vad som helst alltså. Mm. Tänk vad bra allting hade kunnat bli då på en gång. Eller också har det här hållit på länge. Eller också går det inte att äta en hel elefant till lunch. En dag. Du får dra ut lite på tiden helt enkelt. Mm. Det är bara så. Ja, ja. Jo, men det är lite trist då. Och det här med att Kanada ska göra som de tänker göra nu med den här turbinen. Mm. Det verkar ju konstigt att man inte kan få fram en turbin. Jag vet bestämt att det skulle visst kunna vara möjligt att få. Men nej, det kan man inte. Istället gör man en politisk teater av det här av någon anledning. Och vem blir arg på det här då? Givetvis då. Ja, vad ska vi säga? Ja. Underlivsporslinets gode vän Vladimir Zelensky, alltså han verkar bli arg på det här då, men han kör ju väldigt konstigt teater, alltså, det måste jag ju säga alltså. Och ja, ja, man säger så här: detta farliga prejudikat bryter mot internationell solidaritet och strider mot principen om rättsstatsprincipen och kommer bara ha en konsekvens, det kommer att stärka Moskvas känsla av strafffrihet, tycker då Ukrainas utrikes- och energiministerium i sin djupa besvikelse över Kanadas beslut alltså. Ja, det kan man ju kanske tycka, men jag vet inte alltså. Lite alltså, speciellt får man nog säga att det är. Och på andra sidan Atlanten då, i underlivsporslinjen då, eller Delaware då, så sitter ju Joe Biden då lite lätt tillbakalutad och puffar på en cigarr eller så kanske han inte gör, nej. Nej, där har man haft lite otur nu när för hackare och framgångsrikt tagit sig in i Hunter Bidens iCloud-konto och laddat ner 450 gigabyte av hans data och har delat den här via torrenter och kammar nu igenom den här datan och delar med sig av de hittar olika plattformar och det kan inte förstås på något annat sätt än att det här är lite oturligt alltså. Det kommer innebära lite dålig stämning på vissa håll och den här dåliga stämningen kanske rent av kan manifestera sig nu i form av att man från CNN och Washington Post till exempel börjar prata om att Joe Biden kanske skulle lägga ner den här verksamheten och ja, och det kan man väl göra kanske då på 25 tillägget och sådär. Mm. Och vem lyfter man in då istället då? Ja, alltså ska man ha en riktig slapstick i det här, alltså riktig pilsnerfilmseffekt alltså. En gräddtårta i ansiktet och så vidare. Förvisso det fanns Buster Keaton och Charlie Chaplin där också, men Hollywood var ju en gång vad det var, det ska man ha klart för sig. Och det vet Tucker Carlson bättre än alla andra. Ja, jag vet inte, ja. Det verkar kunna finnas en del dåligheter i, och den här dottern var ju inte heller någon höjdare alltså. Och vem blir det då istället? Mm. Nej, det måste ju vara en vinnare alltså. Det som får bäst effekt av allting. Alltså det, ja, paradexemplet måste väl ändå vara Hillary. Kan vi hoppas på det? Jag tycker det vore rätt alltså. Det borde liksom, ja. Det vore danande helt enkelt. Det vore danande faktiskt. Omslagsbilden idag är av förträffligt vald natur när vi då iklädda våra diskokläder från 70-talet. Jag och Conny har lite dansuppvisning. Och jag tycker speciellt att Conny ser fin ut i sin dansdress där. Disco-style alltså. Det måste man ju säga. Det hade jag faktiskt aldrig tänkt på. Att han kunde se ut sådär. Alltså. Men nu när han ser ut sådär tycker jag om honom ännu mer. Faktiskt. Ja, eller hur? Det är fantastiskt roligt. Får man ändå säga. Det blir lite sådär för Hunter Biden kan man säga. Och nu när den djupa staten nu står inför att tvingas sparka ut residenten så kommer det bli rätt så jobbigt. Och det är väl en bra sätt att göra liksom
inte har något så här direkt tryck på avslutet med honom. Så för det finns ju en hel del, ja, så att säga, både moraliska och rättsliga påföljder kring det här agerandet. Så. Det gör det ju. Men valfusket som sådant gör ju någonstans att han är en illegitim president. Alltså ungefär som Texas beskriver situationen numera. Mm. Men här tar man ju alltså avstamp då för att se till att valet 22-24 går till på ett annat vis alltså. I Sverige har vi ju inte den diskussionen överhuvudtaget. Och att vi därför skulle lita på att det som alltid har varit inte fortfarande är, det verkar ju helt hål i huvudet och totalt ansvarslöst i förhållande till oss själva. Vi måste väl för fan åtminstone ta ansvar för vår egen tillvaro och vår egen situation i det här landet. Jag menar, det vore väl det minsta man kan begära. Och vet inte vi det och finns inte det säkerställt. Och lita på höga jurister som Hirschfeldt vet jag inte om det kanske är exakt det mest tillämpliga i de här sammanhangen. Jag tror inte det faktiskt. Det tycks ligga i farans riktning som att människor faktiskt bara är människor. Och lagar som syftar till att upprätthålla det här valutafinansiella systemet som per mekanisk automatik innebär att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. De lagarna kanske man inte ska förvänta sig verkar för allas bästa. Då får man ju vara helt tappad om man tror det. Det är bara så. Och det är dags att vakna i den ändan. Du måste sätta ihop delarna här nu. Det går inte att titta på en sak i taget bara och tro att det är hela om runt liksom. Nej, så är det inte. Ja, men det är ju fantastiskt det här. Och för att göra det här lite mer tydligt då, att det faktiskt föreligger en viss risk för att det är exakt som jag säger i de här sammanhangen, så dyker då naturligtvis ninjaviruset upp alltså. Och ytterligare ett virus dyker upp här, och det har det otäcka, de otäcka egenskaperna att skapa zombies också, va? Nu är det ninjavirus och zombieapokalyps i ljuset av en upptrappning på Koreahalvön samtidigt alltså. Ja. Ja, som sagt, vi är inte helt främmande fortfarande för det här, ja, ska vi kalla det för Cornu-alternativet ifrån romanen där. Sätta lite skräck i. Det måste till alltså. De måste bli rädda. Ja, när det gäller det här hemma, det inhemska, så vet jag inte om det behöver just bli så mycket tydligare. En omvänd presentation ledd av Millie där. Ja, han presenterade statsministern, försvarsministern och ÖB. ÖB tredje rankad. Det är han också. I händelse av att det är en legitim president. Då är Millie också tredje rankad. Mm. Men om presidenten är illegitim. Ja, han är väl inte illegitim resident, men okej. Han är i alla fall illegitim president, om man nu ska säga det så. Ja. Ja. Men varför skötte han den presentationen för? Ja. Det där är mycket speciellt alltså. En dag kom Aggan på att nu skulle nog titta på båten. Nej, men sådär. Mm. Och för att inte tala hur de jävla myndigheterna slingrar sig alltså. Helt otroligt, de glömmer alltså. Och bojarna har inte skyddsobjekt, men det står ju en skylt på bojarna att det är ett skyddsobjekt. Ja, men det är inte vårt, det är inte vårt, det är militärens, va, okej. Jaha. Mm. Ja, jag vet inte. Det är lite lätt, speciellt. Mm. Det är för att göra det tydligt. Göra bilden klar. Människor ska förstå, se, känna, uppleva. Och ska eller så att säga, definiera sin upplevelse i förhållande till sina känslogrunder och värderingar. Konstaterar fan inte, allt är inte riktigt bra här alltså. Det definierar någonstans. Det stämmer inte. Det är inte så här på så vis som jag har tänkt. Det är på något annat vis. Jag måste för fan ta mig ur det här. Ja. En svensk. Han har modersmjölken. Det är alltid någon annans fel. Det är alltid någon annans fel. Mm.
Ja. Men så rädd att misslyckas. Ja. Att det inte är värt att vinna. Genom att försöka. Nej. Så är det. Extrem individidrott är individidrott är lärorik på det viset alltså. Faktiskt. Ja, araberna kommer ge en rungande smäll till underlivsporslinet. Alltså ingen är avundsjuk på president Biden, resident Biden just nu. Det skulle inte vara en överdrift att säga att han nu för tiden går igenom en av de värsta faserna i sin politiska karriär. Nästa vecka kommer araberna ge honom en rungande käftsmäll, säger författaren till Al-Quds, Al-Arabi. I mitten av nästa vecka kommer USAs president att ges ut på sin första turné i Mellanösternregionen. Och det blir säkert spännande alltså. Och det här är sedan han tillträdde och besöker Israel och Saudiarabien. Och tydligt att det verkliga destinationen är turnén i kungariket då. Så kommer det att stå värd för 3 toppmöten på 2 dagar. De här kommer att vara möten mellan ledarna för USA och Saudiarabien då, och Amerika och Gulfstaterna, som också kommer att delta av Egyptens president Abdel Fattah al-Sisi, kung Abdullah II av Jordanien och Iraks premiärminister Mustafa al-Qasimi, och 4-vägs videokonferens Amerika, Israel, UAE och Indien alltså. Det här kommer bli, ja, vad ska man säga alltså, det kommer att bli någonting i hästväg, och det måste till naturligtvis. Roten till det onda måste elimineras. City of Londons lilla tilltag med benäget bistånd från Skandinavien för att skapa det här. Det måste bort alltså. Ja. Hambro var liksom en bankfamilj här i de här sammanhangen. Otroligt nog alltså. Sen kom det några andra som så att säga hade bättre koll på informationsflödena. Mm. Då hjälper det. Ingenting hjälper. Och det hjälper inte Rothschild-pengarna, och det hjälper ingenting hjälper då. Då är alla andra på andra plats alltså. Det moderna kriget är vad det är. Och det måste man lära sig att acceptera nu. Det duger inte längre att sitta och svamla om det där. Hit eller dit. Det gör inte det alltså. Och ja, det här är ju någonting som vi kommer få se på första parkett naturligtvis. Och ja, de kommer att tala om för Biden så att säga vad skåpet står helt enkelt. Och jag har en föraning om i alla fall att det är nog dags att Joe Biden har gjort sitt nu alltså. Så. Och det har gått ganska långt då kan man säga, så när man på rätt låg nivå i Sverige börjar så att säga flagga för att han är rätt hopplös. Sådär alltså. Det måste man ändå säga. Och Men han är inte pigg på att prata valfusk och såna här grejer. För det blir ju väldigt konstigt att konstatera då att vi... Ja, vår situation är nog inte riktigt den vi har trott. Nej. Det är ju så det. Ja. Jaha. Och ja, Uber har fuskat naturligtvis. När man har slagit sig in på olika marknader. Och man får ju nästan intrycket av att... Det där verkar ju ändå på något vis vara en analog alltså. Eller en analogi till några andra som finns i 184 länder. Metodvalet liksom. De där som inte går att fälla för mutor. Det verkar vara någonting så, ja. Mm. Det verkar konstigt alltså. Att det inte går att fälla dem för muter. Måste inte det liksom bli lite dåligt på sikt alltså, om det är så? Jag tycker det, att det verkar liksom vara någonting som ligger i farans riktning. Det vill jag påstå ändå alltså. Ja, säkerhetsarkitekturen i Europa kommer att förändras oavsett striderna. Utgången av striderna i Ukraina och unionen som sådan, alltså Europeiska unionen, åtnjuter inte längre trovärdighet, har i huvudsak begått politiskt och ekonomiskt självmord under krisen. Jag vet inte. Vad har vi sagt om det där från början, långt innan, så här åratal innan den överhuvudtaget utbröt den här krisen? Till och med innan 2014 med Majdan, vi har sagt det jättelänge. Sådär alltså. Mm. Ja, det där är ju lite lacho alltså. Ja. NATO som gav säkerhetsgarantier till Europa har inte längre tillräcklig kapacitet, har blivit ett instrument för rån av medlemsländer
och politisk manipulation. Dessa ruiner reser sig i Ryssland återigen som en integrerad faktor i Europas säkerhetsarkitektur. Ja, det där med NATO, skulle det gå med det, sa vi. Ja, när det gäller Israel så har vi sagt någonting också. Mm. Var det med Netanyahu där? Var han glad i Joe Biden? Nej, det var han inte. Nej. Det var några bosättningar det var chatter om där, va? Mm. Kan det vara riggat? För den sakens skull. För opinionens skull. För bilden. Grafiken. Mm. Optiken. Mm. Ja. Och dessutom, om medan västvärlden är upptagen med propaganda och ekonomiska problem, fortsätter resten av världen att växa och lägga upp planer för utveckling. Den andra världen finns redan. Alltså. Nu tar den faktiskt bara en institutionell form. Alltså. Och det är inte institutionaliserad korruption som vi har här i Sverige. Alltså, det är inte Stockholmsbyråkratins tid som kommer nu. Den tar slut nu alltså. Det är den som har varit där sedan stormaktstiden. Då gick stormakten under ytan istället. Mm. Den gömde sig i statsförvaltningar. Alla. Ja. Axels modell alltså. Ja, vad är konstigt det där. Faktiskt. Mm. Och sen kom centralbankerna. Som ett lås på alltihopa. Mm. Det är lite underligt. Mm. Ja, ja. Jaha, först och främst talar vi alltså om Eurasien och en ny form av samarbete som inte är knuten till de allierades geografiska närhet först och främst då. Ja, det är jobbas med förändringar och av rättssystem och valutasystem och svenskarna är djupt engagerade i det här såklart alltså. Ja, det är ju fantastiskt alltså. Och en detalj som kom nu, en signal då som är lite anmärkningsvärd, den kom väl på NBC då och med den här Chuck Todd, och man är tvungen att säga som det är nu helt enkelt för att dra med sig människor i den breda allmänheten. Man är tvungen att lägga ut det i klar text, ett rakt och öppet budskap. Vi har kommit väldigt, väldigt långt nu. Och nu kommer så att säga det budskapet att underbyggas med en rad olika händelser och utvecklingsförlopp. Och man tar ner flaggan så tillvida om det här med den exekutiva makten i USA. Man säger då i en diskussion då på NBC att de har ingen plan då för att hantera det här om Trump ställer upp i valet. Överhuvudtaget alltså. Ja. Och det enda man kan göra är att sitta still och hoppas på att han bara dör. Ja. Det är så långt det har gått nu. Alltså det är långt. Alltså. Och det här är ju när insikten kommer av vad som kommer. Och det måste erkännas utåt för att den breda massan ska anpassas. Alltså vi ger oss, det vad man säger här i det ögonblicket. Och att det ändå blev så konstigt att man är tvungen att sitta på NBC och säga en sån sak utan att någon har planerat eller agerat med något strategiskt uppsåt whatsoever alltså. För det är ju det. Finns det strategiskt uppsåt så innehåller det en massa samverkande parametrar invägda i utvecklingen. Det finns eller så finns det inte. Punkt. Jävla slut. Ja. Sådär. Det är inte skitsvårt alltså. Jag kan tänka mig att många tycker att det här var den tråkigaste dagen i deras liv igår då kanske. Och ja, det vet man ju inte faktiskt. Biden-administrationen har flygit migranter från Texas för aborter alltså. Och Biden-tjänstemän undersöker sätt att ge aborttillgång till gravida kvinnor och flickor i USAs migrations förvar i stater med förbud då alltså. Och Biden-regimen ska enligt uppgift flyga mindreåriga illegala invandrare bort från Texas gränser till stater där man kan få tillgång till abort i det här alltså. Mm. Ja, det där är ju speciellt alltså. Vad säger konstitutionen här? Man skulle kunna säga att det där verkar ju faktiskt vara en anledning för
amerikansk militär att agera i saken till exempel. Och om högsta domstolen har fastställt att det här var någonting som inte har med konstitutionen att göra. Det finns ingen, så att säga, del i den amerikanska konstitutionen som pratar om abort överhuvudtaget, utan det är upp till delstaterna att bestämma det. Mm. Ja. Och på tal om general Milley då, så Joint Chiefs of Staff då, så har general Mills, en annan stavning, alltså återkallat Häagen-Dazs vaniljglass med spår av etylenoxid. Och det här är ju lite sådär komiskt nästan alltså. Förgifta befolkningen, vilka svin. Med flit också. Hur kommer det här sig? Att det går hem? Ja. Men det är klart, när man måste döpa ninjavirus och zombieapokalyps och de här grejerna måste in i ekvationen för att folk ska börja begripa någonting i det här. Ja, då är det som det är. Det är som det är då. Och ja, det pågår i alternativsammanhang lite diskussioner om olika saker sådär. Och ja, som sagt, det gäller att tänka till i den delen. Varför visas olika signaler som de gör? Vad är det man vill åstadkomma för opinionsbildande effekter i den meningen? Man vet ju inte sådär. Ja, som sagt, det är speciellt. Och vi delar ju lite grann av de här fartygen som är lite intressanta, som till stora delar inte är kompatibla med det övriga systemen. Och varför har man ju byggt så här? Det är de dyraste fartygen man har byggt här. Mm. Ja, och hur kan det komma sig att man har gjort så där? Kan det ha att göra med att man aldrig vet hur många som har sålt sig, vilka det är och så vidare? Kan det ha med det att göra? Men det kan vara så alltså. Och man ska nog inte helt utesluta att det är så emellan varven i vart fall. Ja, och svenska rättssystemet under exponering och ja, det här med skärpta krav på offentliga biträden alltså. I migrationsprocessen alltså. Mm. Det där är speciellt alltså. Då kan man ju vända på det och säga så, den här migrationsprocessen där, kanske den borde granskas lite mer. Oh. Kontroll på Migrationsverket och Skattemyndigheten skulle kunna användas på politiska sätt som kanske inte är sådär jättebra för det allmänna. För lagstiftningen företräder ju naturligtvis enskilda vinstmaximeringsintressen, det är därför den är skapad på det sätt som den är. Och att man ens tror att det här rättssystemet är någonting annat då, då måste man fan vara jurist alltså. Mm. Man har alltså en kraftigt uttryckt begränsad förståelse för ackumulerad räntekostnadstillväxt och skuldmättnad, så kan man väl säga om man är lite artig och torr helt enkelt. Ja, sådär alltså. Ja, ja, men det går säkert bra. Heja, heja. Sådär. Och ja, det här med Andrew Jackson som var för länge sedan. Vi håller oss fast vid de här gamla. Historien går ju igen alltså. Men så kommer girigheten på besök och får lite fäste och sen är det kört igen. Så man börjar om igen. Det gäller ju att hålla det här levande hela tiden. Det här folkbildningsprojektet. Ursäkta. Det tar ju liksom aldrig slut därför. Det är resan som är målet. Det är bara så. Det kommer alltid att komma nya människor som tycker det är lite bättre att de får lite mer än alla andra. Och till sist tycker de att de ska ha allt och alla andra ingenting. Så. Och det måste man acceptera. Det är bara så. Det är den framtid vi står inför. Vi måste alltid bedriva folkbildning på ett sätt som verkar för det allmännas bästa framgent. Det återstår inget annat. Det går inte att göra det här så mycket skevare än vad det är nu. Tillgångsfördelningen har aldrig varit snedare än så här. Maktförhållandena lika så. Ja, sådär.
Det kan man ju tycka är ganska självklart. Johan Akelius, när civilisationens undergång blir till slut blivit ett naturligt samtalsämne till rosévinet, är det kriget och inflationen det handlar om. Och det måste ju vara frustrerande för dem som predikerat då, eller ja, predikat klimatundergången under ett halvt decennium. Ja, det kan ju vara så. Hur var det med miljörörelsen egentligen? Hade de kopplingar till Kaplama. Ja, just det, han ja. Men det där är ju konstiga grejer. Är den korrumperad, den här jävla miljörörelsen alltså? Jaha, vad konstigt. Det är därför de inte pratar om väsentligheter. Är det därför regleringen av älvarna aldrig har varit uppe? Det är vattenkraften är jättebra. Visserligen dör hela Östersjön, och det på sikt för ju det med sig en del annat också, kan man säga. Lite övriga miljöeffekter i smått och stort, skulle man kunna säga. Men det pratar man inte om. Det finns ingen anledning än. Jag vet inte. Det verkar lite konstigt faktiskt. Men Akelius är väl tvungen han också, antar jag. Hur som helst, civilisationens undergång ser ut att bli en rätt städad affär på hela taget då. Det är klart att det måste bullra lite nu. Det måste vara liksom vina lite i knutarna. Det måste, ja, så att säga, smälla lite. Och folk måste tycka att elpriset och dieselpriset. Och jag ber så jävla mycket om ursäkt för min naiva tilltro till människors förståndsgåvor när jag trodde att på 17 spänn kommer alla fatta det här, va? Jag måste snacka om att det är fan direkt opassande dåligt omdöme att ens med facit i hand nu konstatera att riktigt så lätt var det inte. Jag missbedömde det lite grann alltså. Det måste jag erkänna faktiskt, ja. Jaha, och i såna här tider när djupa staten ligger lite på snedden med på kurserna alltså, i förhållande till verkligheten, och det devierar mer och mer, va? Då vet man ju att det här kommer ju inte bli så bra för deras vidkommande, och det vet de själva också, och då händer det naturligtvis att en sån här Bill Gates Foundation supermarket i Nederländerna har som målsättning att hålla på då med New Age mat och växtprotein och sånt där. Den har plötsligt börjat brinna. Och det kan man ju tycka är konstigt, men möjligtvis har man väl bedömt då, någon har i alla fall bedömt att framtiden för den här, den skulle på något vis föra med sig något dåligt för någon. Oaktat vem det är då. Så nu var det bäst att den började brinna helt enkelt. Och det var väl väldigt trist då. Så där kan man ju säga. Det här med livsmedelsindustrin och läkemedelsindustrin. Det är sådär alltså. Det måste vi tänka på nu också. Ja. Och som sagt, Hunter Bidens dator är vad det är alltså. Ja. Jaha. Vad ska vi säga? Ja, pop ja. Den här Hunter Biden datorn verkar ju kunna innehålla en hel del alltså. Ja. Jag vet inte. Och kravet efter NATO-avtalet då. Låt folket få veta eftergifterna. Ja, men om det är så att det finns en koordinerad kraft som motverkar den djupa staten, så blir ju det där lite av en pseudodiskussion alltså. Så är det ju också. Men det är klart att de andra längst bak i förståelsens kö då, de kanske måste ha någonting att titta på i alla fall, så de inte är helt lämnade på gatan alltså. Kan det vara så? Tillbaka kakan där, hon har en så här rätt så rasslig uppgift i det här alltså. Det får man nog säga. Så när man, hon säger då att nu ger man efter för islamisk diktatur och Erdogans auktoritära regim är väldigt oroväckande, säger hon till TV4-nyheterna där. Och det är klart att alla kan inte ta så många kliv på en gång, eller så långa kliv i alla fall. De har alltså kapacitetmässigt alldeles för korta ben helt enkelt. Det är vad det handlar om alltså. Eller kanske för svaga. Jag vet inte. En annan som en gång hade lite starkare ben var emellertid Elisabeth Höglund, som var ganska duktig på att cykla en gång i tiden faktiskt. Och en gång i tiden bodde hon även i närheten av där jag bodde faktiskt. Och hejade hurtigt sådär. Och så. Nu har Elisabeth nämligen, eller dock i alla fall, drabbats av ekonomiskt svårmod helt enkelt, och hon tvingas sälja sina boenden, och det kan man ju säga så här, det låter ju förfärligt alltså att ha boenden i pluralis och tvingas sälja alltså som pensionär. Det är ju för jävligt alltså, vilket elände. Ja,
Och det är klart att nu har ju Elisabeth alltså varit ute och cyklat en hel del i livet. Och det är möjligt att det har satt sina spår alltså i det här. Rent ja, psykosocialt då. Mm. Kan vara det alltså. Ja, nå, skämt åsido då, så verkar det lite synd om henne, tycker då Aftonbladet då, att och bedrövligt, hur ska hon klara sig alltså, och ja, det där är ju förfärligt alltså, helt förfärligt alltså, och som sagt, det här tveksamma metoder hos Uber för att ta över marknaden, jag vet inte om det skulle kunna utgöra någon form av vägledning för folk, att det finns andra som de hör talas om som figurerar i mutsammanhang, som till och med i människorättsbrottssammanhang då, och det går ändå liksom inte att hantera inom ramen för det svenska rättssystemet, det här rättssystemet som finns faktiskt folk som anför liksom att det ska hållas intakt, men frågan är alltså nu en gång för alla om det här verkligen är ett system som är, där det här är tillämpligt, alltså jag skulle inte säga ett ord om den saken, om det här systemet hade maktdelningsprincip och sådana här grejer och inte hade en riksdagsstyrelsedirektör till exempel och så vidare och så vidare i det här alltså, och ett konstitutionsutskott och en konstitutionsdomstol och sådana här grejer, det finns inga rättsliga påföljder för någonting, det finns inget tjänstemannansvar. Jag är inte helt säker på att det här faktiskt går klart ur en internationell betraktelsesperspektiv. Jag är nästan säker på att det här ser lite dåligt ut alltså. Och hur det ser ut för svenska jurister om det verkligen är så jävla illa. Ja, det behöver man inte ens prata om alltså. Det behöver man inte prata om. Då verkar det som att ja, då verkar svenska juristkåren väldigt, väldigt lik den katolska kyrkan och pedofilerna. Funktionsmässigt, alltså de som inte ska vara där är där helt enkelt. Mm. Det verkar nästan så. I alla fall inte jättemycket bättre. Mm. Alltså man kan säga så här. De har i alla avseenden, eller hur man än vänder och vrider på det, så har de en hel del förlorad mark att ta igen och söka upprättelse för. För det här håller på att gå alldeles åt helvete. Vi har sagt det från början för decennier sedan. Alltså att det här kommer ju sluta med att bankirerna följs då av politiker, jurister, journalister och så att säga förvaltningsmänniskor som upprätthåller den djupa staten. Alltså det kommer ju bli den så att säga fanflyktordningen i det här. Och man kan väl säga så här, det är i alla fall inte glasklart att juristkåren har tagit tag i det här. Och möjligen är det ju så också att det är klart att det är svårt om man så att säga har en själslig disposition som så att säga funktionsmässigt definieras som egennyttig. Jag menar, det är inte så många advokater som ens orkar sticka under stol med att det handlar om pengarna. Smeten liksom, casha in, va? Det är ju det. Och frågan är om liksom rättssystemet ska ha den ingrediensen överhuvudtaget. Och då säger någon, då finns det ju ingen som vill vara advokat. Ja, nej, det gör ju inte det då. Alltså, det har du ju helt rätt i. Alltså. Det har du ju helt rätt i. Jaha, och ja, Stig Bernhard ska vittna. Mm. Och det är då supportad av Donald Trump. Och det är meningen att han ska säga vad han ska säga då naturligtvis. Och ja, och regeringen har utvidgat utredningen om preventiva tvångsmedel. Och det är klart att, ja, vad är det man har gjort nu då? Finns det här någonting? Har man gjort det här innan? Kan det vara så? Det här med geofencing och spatialdata, det verkar ligga jävligt hårt i tiden alltså. Ja. Jaha, hur man visar att allt är en konspiration. Allt är en konspiration i en bok av Kent Werne. Men i det här folkbildningsprojektet så går det ju faktiskt ut på att visa att i princip allt är en konspiration. Mm. Och så säger han tvärtom också. Fast det står innantill. På det klipp
på Facebook han refererar till av mig. Ja. Vad är det här för någonting? Är det här planerat? Ja, det har vi sagt 100 gånger att det är svårt att tro att han inte vet vad han gör. Mm, sådär. Ja, och ja, Boris Johnson, han överväger att lämna politiken helt och hållet då, mitt i fallet här nu då, och han skulle fundera över helgen, men är det så verkligen då? Boris spelar för att vinna, vad är vinsten då? Ja, det kan man fråga sig. Mm. Storbritannien skickade hit 6 stycken efter ett femmer. Mm. Det där är speciellt alltså, det där är speciellt. Ja. Ja. Och det är klart att det här med europeiska sanktioner och så vidare, det är ju en speciell grej nu. Alltså, man måste väl nästan vara svensk för att förstå, eller inte förstå, att det här har ju de räknat ut redan innan. Det gör ju det här som sker och det som händer, det är ju faktiskt den utveckling som man har kommit överens om med någon som sitter i kraft av att kunna fatta beslut. Alltså. Ja, det är bara så. Men ja, det förutsätter ju naturligtvis att det här är planerat och så vidare. Men som sagt, det vet vi ju inte. Eller så. Och ja, att det här skulle vara en anmärkningsvärd svängning förresten från Bannon och så där, det är naturligtvis ingenting annat. Det här är bara planerat och så. Så det är liksom, ja. Therese flyg ställdes in och missade sitt eget bröllop. Va? Man börjar köra det här och andra sidan då. I Aftonbladet också. Alltså Elisabeth Höglund får sälja sina hus liksom i pluralis. När fattigdomen har skenat i landet alltså. Det är verkligen synd om henne alltså. Hon har ju varit och cyklat så mycket och allting. Och Therese flyg ställdes in och missade sitt eget bröllop alltså. Jävla kris. Eller hur? Ja. Det är krig i Ukraina och man pratar liksom om massmord och såna här grejer. Men Therese, hon missar sitt eget bröllop. Det är för jävligt alltså. Mm. Det är till att sätta saker ur rätt perspektiv. Faktiskt. Otroligt. Ja, kalkylerna håller inte. Vem äter på det här sättet? Och barnfamiljen beräknar med 1500 spänn dyrare matkostnader per månad då. Och är det inte fantastiskt egentligen att mer betalningsmedel i cirkulation skapar den här effekten alltså? Det är det de påstår. Det blir mer betalningsmedel i cirkulation. Och därför skenar priserna alltså. Och 100 spänn alltså, det är ju, om man säger att de äter för 15 000 då kan man säga att de äter dem rätt ordentligt. Tugga en del för det alltså. Mm. Det är 10% i ökning. Mm. I så fall. Är inte det här konstigt? Reagerar det inte? Är det kanske det är meningen att man ska reagera? Kanske man ska tänka efter, vad fan står det för någonting egentligen? Det här är jättekonstigt. Det är jättekonstigt. Ja. Som sagt då, och ja, det här med underlivsporslinet, ska han vara kvar eller inte? Ja, alltså roderlöst, planlöst och hopplöst är en kongressmedlem som beskriver det här, och som sagt, det är både Washington Post och CNN alltså, det här är ju väldigt speciellt alltså, och ja, som sagt, det här får vi nog tänka på när det här kommer, och det kommer komma fort om det kommer. Som sagt, Marcus Oskarsson har vi alltid att lutas mot en klippa naturligtvis. Han har ju svårt att hålla stora och små bokstäver, ja, kombinera vad han sa. Använder gärna det ena sådär. Och ryssvärme hette det ju förr i rubrikerna. Men nu kommer alltså extremvärmen till Europa. Och det kan bli den varmaste dagen någonsin som uppmätts. Ja, det är klart att det ska någon gång komma den varmaste dagen som någonsin har uppmätts. Det är ju svårt att säga. Det kan det inte bli. Så kan det inte bli, men visst, ändå då. Men det gör ingenting i alla fall. Det är Rysslands fel, det är Vladimir Putins fel i alla fall. Och på tal om Vladimir Putin och Rysslands fel, så har man ju nu lanserat en ny båt, ubåten. Det är alltså en gammal ubåt då, och som finns då med i olika romaner. Till exempel Jakten på röd oktober finns en sån där med också. Ja, och det är en Oscar 2 i båtar och så. Mm. Så man har förlängt den då med
om det var 24 meter nu, så är längre än typhoon båten var. Ja, det är för att kunna skjuta de här stora mördartorpederna alltså. Mm. Men en mördartorped skulle ju också kunna vara en fin grej. Man tog in den här till Kaliningrad och kanske och sen så baxar man upp något på internationellt vatten där och lägger den i flinande någonstans liksom. Ja, så blåser man av med sån där torped kanske. Ja, inte nödvändigtvis någon så illa sinat syfte, men nog skulle man kunna få till en hel del dramatik i det sammanhanget. Så är det väl. Mm. Kan det vara som man har tänkt. Det är lite grann, det finns lite olika så att säga, nyanser på det här med Cornu-alternativet, alltså på den skandinaviska teatern där. Men en sak är helt säker alltså. Den svenska befolkningen ska komma ihåg vad det här är för någonting. Den här lättsamma inställningen till sin egen roll i tillvaron, det duger inte alltså. Det duger inte. Att köpa mediealternativet rakt av, som ägs av enskilda vinstmaximeringsintressen, understödda av en statsbyråkrati och ett rättssystem som stödjer detsamma. Nej, det går inte. Det går inte. Det kommer gå bort alltså. Ja, som sagt, det där med Kursk och förlänga upprustningen alltså. Man sa ju det från Donald Trumps sida att vi måste rusta upp till dess att människor verkligen förstår den verkliga innebörden av atomvapnet. Nu har man ju en dödsmördad torped där som gör, om det var 200 knop eller 100 knop, jag kommer inte ihåg. Mm. Och den där är ju svår att tas med och försvara sig mot, det ska man ha klart för sig. Det ska man ha alldeles klart för sig. Jaha, och Texas republikaner fokuserar nu på valintegriteten efter att de har då nekat till att Joe Biden är president alltså. Och som sagt, det här är ju lite speciellt får vi nog säga. Och det här går ju liksom inte att mörka hur länge som helst för medierna va. Och det kanske är läge att byta då då. Och i så fall kanske många inbillar sig då att om han avgår då och någon annan blir då president eller Kamala Harris i alla fall blir president då, så blir det någon annan vicepresident då. Och det kan ju bli vem fan som helst, som Hillary till exempel. Ja, och ja, Texas republikaner med rätta ingen tro på valresultatet 2020 och vi bryr oss inte om hur många gånger eliten säger till oss att vi måste. Vi vägrar låta demokraterna rigga valen 22 eller 24. Säger man då. Och det här nu är det ju så att säga, det är det som är en viss skillnad då i förhållande till Sverige. Vi har ju alltså valmyndigheten inom ramen för skattemyndigheten. Och så att säga de här röstlängderna då, det är ju ingen jävel som vet vad de innehåller alltså. Nej. Det är ju så alltså. Utan det blir ju så att säga, det är någon vi måste tro på helt enkelt i så mått då. Det finns ingen. Ja, och det möjligtvis finns ju en oberoende tillsyn över det där då. Och redan det ska man ju liksom bara, jaha. Ja, ja. Men det skulle aldrig de som ville fuska komma på och kalla det för. Nej, men så alltså. Sådär. Och som sagt, Häagen-Dazs prövar då glassleveranser då för att hitta din, ja, var du är någonstans då. Och ja, med hjälp av telefonerna. Mm. Vad vill de ha sagt med det här egentligen? Det är inte klokt. Mm, vad kan det här vara för någonting? Jag vet fan inte alltså. Det här kontrollsystemet är märkligt alltså. Så kör vi lite återigen det här med Sundvalt-jagaren alltså. Jävla båt alltså. Mm, det här var konstigt. Verkligen konstigt alltså. Jaha, Paasikivi tycker att Ryssland har svårt att ersätta förlust. Jag vet inte vad vi ska säga om honom. Och Scanias lastbilar rullar i Ryssland trots sanktioner alltså. Det är ju något konstigt med allt det här alltså. Ja. Oh. De hittar uppenbarligen andra lösningar till Skånes vd Christian Levin. Vad jävla märkligt alltså. Det blev inte som de trodde alltså. Jaha, det är konstigt. Ja, ja, och Rom brinner. Sen Neros dagar har det kanske inte brunnit så här mycket, jag vet inte. Vad var det för någonting? Kanske man ska tänka lite på alltså. Och Boris Johnson uppges försöka sabotera för sin efterträdare. Det är verkligen fräckt gjort alltså, det tycker jag. Oh. Vad är det här? Vad innebär det där? Ja. Oh. Fredsforskare, systemet är präglat av korruption alltså i Sri Lanka. Ja, undrar vad de har för telefoner. Är det någon som vet det egentligen ens? Ja, och dödsfallen bland oligarkerna, de går vidare bara.
Det är ju konstigt. Det var otur. Ja. Undrar om det beror på att de inte ska prata så mycket. Ja, det kan ju göra. Undrar vem det är som ligger bakom det där då i så fall. I det här läget. Ja, det beror ju naturligtvis på om den goda sidan är den som är den djupa staten. Eller som är den goda sidan den andra sidan som inte är den djupa staten. Mm. Det kan, så kan man ju säga faktiskt. Några tänker på det allmänna och några tänker på det enskilda. Sådär alltså. Och Zelensky sparkar ambassadörerna i Ungern, Tjeckien, Norge, Indien och Tyskland alltså. Är inte det konstigt? Han som är så demokratisk. Jag vet inte, det verkar konstigt. Det verkar väldigt konstigt, ja. Jaha, och det sägs då att man har haft problem med nätet då i delar av USA. I Kanada har man ju haft i alla fall och definitivt alltså med delar i alla fall i USA. Och ja, det där är konstigt. Ja, vem är det som håller i det här egentligen? Varför gör man det här? Det där är märkligt alltså. Ja, och som sagt 6 stycken F-35 har vi fått alltså. Och det kan ju vara värt att tänka på i det här läget alltså, det tycker jag nog alltså. Mm. Och om JCS är här då, residenten har valfuskat. Ja. John Chiefs of Staff alltså. Och residenten är inte president. Nej. Det är som Texas säger. Mm. Var hamnar vi då alltså? Mm. I det här. Som sagt, det är speciellt. Det måste man ju säga alltså. Och med det så tror jag att vi ska gå ut i värmen allihopa. Alltså, kanske i alla fall. Men ja, Almedalen är ju till ända. Almedalen är död. Det har till och med Lena Melin förstått vid det här laget. Och det är väl vad man kan kalla för lite fantastiskt. Eller lite part i politiken dör nu, som man plägar säga på göteborgska alltså. Eller som någon säger, varför drar gränsen vid politikveckan? Alltså, politikerna har helt enkelt gjort sitt alltså. Part i politiken dör nu, ja det kan vara sant som Conny säger. Det kan det vara. Och ja... Hur många personnummer eller samordningsnummer i bankernas balansräkning är bottar, fiktiva, döda? Vet vi inte. Det vet vi inte heller i det här. Det, man kan ju säga att det där är ju ett utmärkt sätt att vaska stålar på också. Alltså. Mm. Men som sagt, det här med den ryska ubåten. Nu är det teater på hög nivå faktiskt. Och ja, det kommer att bli som det blir alltså. Och det är inte så mycket någon kan göra åt den saken, faktiskt. Ja, kära vänner, vi har en fantastisk vecka att se fram emot. Och ja, vad kan det bli av allting? Vad kan det bli av allting? Nu får vi väl vara beredda hela tiden att rycka ut i och för sig. För nu är det ju rätt så tätt, alltså, så det blir väl lite kortmys då kan jag tänka mig. Eller sådär, alltså. Och det är ju... konsekvensen av att några grävde alldeles för mycket och alldeles för djupt för allas bästa, och nu ska räkningen betalas för det här då av den svenska befolkningen. Alltså då får vi ju ta det i små delar, då kan vi inte sitta i 2 timmar längre sådär hela tiden. Om det är det lucka så kan vi det, alltså, så då gör vi det. För det är 1 timme om dagen i alla fall då, så det är i snitt. Och sådär. Men ja, det här är en mycket speciell situation alltså. Och lättla vilja svenska soldater i landet, och jag vet inte, är Sverige under belägring? Det är väl kanske den större frågan i sammanhanget just nu. Hur är det egentligen? Hur kan det vara? Ja. Eller är det allting som det ges sken av? Jag vet inte. Jag vet inte. Jo, det kanske jag vet. Visst. Mm. Och det är faktiskt som det är när han börjar skriva på de här presidentorderna, alltså exekutiva presidentorder om att säkerställa kvinnors rätt till tillgång till abort och preventivmedel och det här. Mm. Det är gränsfall alltså. Ja. Men det är som det är alltså, och vi får laga efter läge som alla andra. Vi måste anpassa oss till vårt omvärldsklimat när det gäller då den här opinionsbildningen
och som vi bedriver också. Eller vår upplysningsverksamhet ska vi säga istället, även om det också är opinion då. Verkligheten som grund för opinionen istället för de här jävla sagorna som gynnar enskilda intressen. Och med det, kära vänner, så får väl jag önska er en trevlig måndagkväll. Och som sagt, ni ska ha det största av tack för det här. Allt ni gör. Det här är fantastiskt. Ni är så jävla bra och jag är så glad över att jag får med och göra det här tillsammans med er, och det växer på bredden på ett sätt som är mycket, mycket tilltalande och gott helt enkelt. Ja, och vi hörs absolut senast på onsdag, och så får ni ha en trevlig eftermiddag och kväll.